Du hadde vel altså tenkt å ta litt saker. Vi hadde tenkt å ta en hatt, polisklær, polisbukser. Behøver vi denne pistolen, kanskje? Ja, jeg vet. Ja, ok, så man måtte åke til en våpenaffære for å skaffe de her våpnene. Men vi har i alle fall en pistol her, som dere kan se her. Så da skal jeg se. Kan vi gå opp her? Ja, hvordan går man ut nå igjen? Det er det her, va? Kan vi ta oss til helikopteren her, kanskje? Om vi klatrer opp for stegen her, da. Og nå setter vi oss her, ja. Hvor åker man opp, da? Det er spørsmålet. Ok, men vi får åke så her i alle fall. Det er tydeligvis folk som rånet noe tror jeg at vi stod. Jeg er ikke sikker riktig hvor, men vi kan jo sjekke. Hva er det her røde, til eksempel? Det ser ut som at folk råner her, hører dere. Så om vi hopper ut. Ja, ok, så man også her hopper ut, altså. Ok, da vet jeg. Da skal vi se. Vi tar frem en taser gun her. Da skal vi se. Her er polisen, ja, eller? Ja. Her er polis. Det der er ikke polis. Så der. Arrestera. Så der, nå har vi fanget han. Kom igjen. Ok, han fikk han, altså. Bra, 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 bra. Og vi fikk en paycheck på 1400 dollar. Det er jo jättebra, jo. Nå skal vi se her, da. Det er en person der, hørni. Det er vel en person der. Jeg tenker at vi åker dit. Det er en kriminell, hørni. Det er en kriminell. Og det så jeg nå når jeg kom nærmere. Da åker vi så her, da. Vent da. Så kan vi skjute. Oh, han velte meg. Eller? Jeg velte han, hørni. Jeg velte han. Ah, han kjører på meg. Oh, nei. Eller? Er den? Den. Så der, nå arresterer jeg honom. Og det var en polis med honom også. What? Ok. Det var litt oventet. Men nå skal vi se. Er det noe fler? Er det her? Ok. Det var poliser. Jeg trodde det var verste sånne banditskoddet som åkte mot meg. Men det var det ikke. Men jeg vil gjerne vite hvor man skaffer hundene. Wow, nå. Ok, så det er en som åker inn med jetpack her. Hva gjør han? Ok, han er helt galen. Eller så holder han på med. Så det finnes jetpacks, altså. Og her er hans bil som helt flippade. Min flippade også. Tyvärr, som ni kan se här. Men så han åkte med jetpack, alltså. Vart är han nu då? Ja, jag ser han inte nu. Men det var ju lite oväntat, skulle jag faktiskt säga. Men det är en röd symbol här fortfarande. Så jag tycker att vi kan gå dit och kolla om det finns några skurkar där. Okej, okay, så nu är vi här alltså. Och det verkar inte vara några skurkar här. Utan det enda är att den här där lastbilen är röd. Vänta, kan vi köra den? Jag måste arrestera 6 personer till, alltså. Stod det. Då ska vi se. Kan vi gå in här i banken? Ja, det kan vi. Kan vi råna banken, tror ni? Nej, det kanske vi inte kan. Och det är nog ganska uppenbart också. För att annars hade det blivit ganska, ganska, ganska konstigt. Är det någon i bilen här förresten? Vi ska kolla. Är det någon här? Kliv ut om det är det. Det verkar inte vara det, nej. Okej, allesammans. Så nu åker vi runt och patrullerar gatan här tillsammans. Och i väntan på att hitta några kriminella. Men jag såg en jetpack-snubbe åka upp dit. Så, åh nej, nu sitter jag fast. Sådär. Så det hade ju varit spännande att åka och kolla om det är någon där. Men frågan är om det finns någon bättre. Vänta, jag tror jag såg någon väg runt här kanske. Jag tror att det var en bro här. Jag är inte säker. Ja, en väg här i alla fall. Om vi kan åka upp här. Ja, sådär, bra. Och så följer vi efter vägen här då. Så här, riktigt bra. Och det här spelet är rätt så bra. Åh nej, det är kriminella, hörrni. Det är kriminella. Åh nej. Aj då. Jag har en idé, hörrni. Jag har en idé. Om de åker hit så stoppar jag ut en sån här.
Det här är en sån här spiksak som gör så att deras hjul i så fall kommer att gå sönder. Men det kommer hända dem om de åker åt den där vägen, så det är bra. De är ju kriminella också, så... Är det här en flare? Ja. Vart åkte de nu då? Vart åkte de nu? De är säkert här uppe, så vi ska... Så vi måste vara försiktiga. Här är han, ja. Här är han. Okej. Vad ska vi göra? Jag tycker vi inte gör någonting än innan de går ut från bilen. De är ju här vid museet och håller på. Så, eller... Okej. Vi kanske måste börja arrestera här. Vi pickar han lite grann. Sådär. Nu får vi se om han... Sådär. Yes! En fick jag! En fick jag! Bra! Kom igen! Kom igen! Låt mig få den andra. Det var jättemånga här i... Hörrni. Oh, what? Jag fick en hel bil, hörrni. Ah, där ramlade jag också. Vad hände? Okej, så. Men jag fick en hel bil, hörrni. What? Såg ni det där? Det där var ju det sjukaste som hänt med hela spelet, liksom. Okej, coolt. Okej, hörrni. En vanlig dag på jobbet. Åker och köpa lite donuts som polis. Men jag hör någon skjuta, hörrni. Jag hör någon skjuta. What? Vänta. Okej. Vi köper donuts sen. Men nu ska jag se här. Är det de personerna som kött? Är de här inne? Hallå? Är det någon här? Vad är det här? Är det... Den personen här är ju... nu är vi inne. What? Ja, nu. Bra. Sådär. Han rånade stället. What? Han... Okej, han levde fortfarande. What? Vad är det här, hörni? Det såg ju som en typ rymdraket, men det var en kriminell där som typ försökte råna någonting. Så jag stoppade han. Wow. Okej, det där var riktigt... ja, konstigt. Nu ska vi köpa en donut här. Sådär. Här har vi en donut som håller i båda... I båda händerna. Okej, så då äter vi den. Nom, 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 nom. En till. Nom. Sådär. Jag var en till donut. En till donut. Ge mig. Sådär. Och ni vet ju, poliser älskar donuts. I alla fall i USA. Men ja, sådär. Nu har vi köpt en donut. En helt vanlig dag som polis. Och, what? Hörrni. Ser ni här? Det är en hundaffär. Dogs. Det är så dogs, hörrni. Det är så dogs. Då ska vi kolla på nya uppdateringen. Eller nya uppdateringen. Vet jag inte om det är för att... ja, den kom ut för några dagar sedan. Så man kan adoptera dem. En bulldog. Eller en German Shepherd. Den här kostar 50 000 att adoptera. Och jag har inte mycket. Så ni kan se här så att 3 400. Så, men cool uppdatering i alla fall. Här är en bulldog för typ dubbelt så mycket också. Ja, riktigt coolt i alla fall. Riktigt coolt. Kan vi göra något här vid kassan? Nej, det kan vi inte göra. Men sådär allesammans. Jag hade tänkt att avsluta denna video för idag med en donut i min hand här i donutaffären. Men om ni gillade videon och vill se mer av detta spelet eller några andra Roblox-spel så är det bara att kommentera, prenumerera, lämna like, slå på notisklockan och allt sånt. Så ses vi i nästa video. Så ni får det bra så länge, så hörs vi. Hej då!